Jesper Ullén, Halmstads BK och Jonas Larsson, Gävle IF. Ni är invalda som suppleanter i SFUs styrelse. Tycker ni att det är viktigt att de mindre klubbarna också finns representerade i SFSU? Det är en självklarhet. Svensk elitfotboll handlar inte bara om stora klubbar, utan det är 32 klubbar av olika storlek, och då måste supportrarna vara representerade också. Har det saknats innan, tycker du? Det har det gjort. Vi har jobbat för det här ett tag, att få med mindre klubbar som representanter i styrelsen och sådär också. Nu har det gett resultat och det är vi jätteglada för. Vilka frågor finns det som en mindre klubb måste ta tag i som kanske större klubbar inte behöver ta tag i samma utsträckning? Det handlar väl snarare om att vi ska ge ett perspektiv från en mindre supportförenings del i frågan. Alltså, som supporter så har du alltid problem, och då antingen så är det stora eller så är det små, och då handlar det om oss att påvisa vad vi som mindre supportförening har som problem. Jesper, vilka frågor har du som du brinner lite extra för? Dels så är det ju föreningsdemokratin, att bevara den. Som enskild medlem, supporter, så ska du alltid kunna påverka. Att det är du som enskild medlem eller supporter, så ska din röst göras hörd. Oavsett om du är med i en stor eller liten förening. Och Jonas, samma fråga till dig. Har du några hjärtefrågor? Jag tycker att det har varit den viktigaste frågan här nu som SFSU har drivit med 51%-regeln. Det tycker jag. Jag håller med Tony Ernst om att det är egentligen kärnfrågan, att man ska äga sin egen förening som supporter. Och där står vi idag, och det tycker jag är jättebra. Annars har vi naturligtvis pyroteknikfrågan. Att laglig pyroteknik är ju också väldigt högt upp på agendan. Sen så, som vi varit inne på, så har ju vi som mindre klubbar kanske lite andra frågor också som vi hoppas i alla fall ska kunna, att vi ska kunna få med dem under de här, till exempel det här med som vi har diskuterat nu en del vad gäller borta sektioner och sådär, så kanske vi har lite andra infallsvinklar också som vi hoppas kunna få med i den större kärnfrågan, så att säga, vad gäller borta sektioner. Så att ja, så jag ser med tillförsikt fram emot det här året, och jag tror att vi kommer få mycket uträttat, och att jag hoppas verkligen att vi ska vara hela fotbolls-Sverige, supporter-Sveriges röst.